hörni, vi fortsätter här. Det blir lite improviserat, men det gör ingenting. Det är precis de personer som ska vara här uppe, fast lite en annan ordning. Det här är Per-Ol Sharma, som jag känner sedan många år tillbaka och har följt ditt arbete. Du jobbar numera väldigt mycket kring medvetandegöra företag kring olika policyer. Om du beskriver då, Per-Ol, för jag vet att du har tittat på vad kan man dels som konsument göra för att trycka på företag och vad kan man göra som företag när man är i länder där man vet att det finns hedersvåld. Ja. Som konsument så kan du har ju ditt oändligt arbete som aldrig tar slut som konsument. Så jag tycker att där har det knappt börjat, ärligt talat. Som konsument kan du trycka på, speciellt i ett demokratiskt forum som Sverige faktiskt är. Men som konsument när det gäller just GAPS-frågor så måste du också ha kunskap och vara påläst. Jag tycker den viktigaste frågan för mig att besvara är nog ändå vad företag kan göra när de är i så kallade högriskländer där just hedersrelaterat våld är så tydligt. Om man tittar på de tillväxtmarknaderna där svenska storbolag är idag så har samtliga de marknaderna någon typ av grovt hedersrelaterat våld. Och var står man där någonstans idag då? Jag skulle säga kunskapen och arbetsinsatserna är tyvärr väldigt låga. När det och då gäller de menar här frågorna. Du inom företag som ja, befinner sig ja, på precis. Plats i de man, här länderna? Man vet oftast inte som bolag hur man ska hantera Nej. När man ställs inför ett spörsmål Men till exempel. Men det här jobbar ju du med. Hur ska man göra då som företagare när man kommer till länder där det här förekommer? Man ska göra precis det vi egentligen... Det är ju två stora frågor här som vi står på. Vare sig det är gentemot politiker, gentemot konsumenter eller vårt samhälle. Ett är att öka kunskapen, lite som ni pratade om i tidigare panelen också. Öka kunskapen, våga prata om det. Men om du ska prata om det så måste du också ha en idé om vad det är du pratar om. Man sätter ju sig inte kring ett sammanträdesbord och så säger man, hörru du, nej. Hedersvåld, hur har ni det med det här i landet? Nej, utan hur nej. Gör man egentligen? Man måste försöka förstå vad det finns för specifika element, till exempel i förhållande till kvinnors rättigheter i länder. Alltså vi är ju till exempel vi är väldigt stora som nation i länder som Kina och Indien där man det hedersrelaterade våldet börjar redan vid fosterstadiet. Man tar bort en flicka för att hon inte utgör den starka hedern som du eftersträvar som familjefar eller familj. Du tar bort flickebarnen redan där. Det är ju hedersvåld. Det här är ju saker som påverkar din vardag som kvinna i de här länderna. Hur öppna är, om vi går till Sverige då, hur öppna är företag för att... För nu är man ju väldigt medveten om miljö och arbetsförhållanden, missförhållanden. Men inte så mycket mänskliga rättigheter. Men inte så mycket mänskliga rättigheter. Hur öppen är man för det? Man kanske måste ha en väldigt bra guidelines. Det finns oerhört strikta och bra guidelines för detta. Problemet idag är att man har inte förmågan att läsa av röda flaggor. Vi är väldigt naiva som nation fortfarande. Och det är så roligt för... Precis som vi pratar om att det här är en fråga om integration. För det här är ju, om vi inte sammanblandar oss kulturer emellan så kommer vi inte kunna läsa röda flaggor. Vi kommer inte kunna öka vår kulturella förståelse. Det är precis samma sak för företag när de åker till andra länder. När man åker som svensk ofta så avskärmar man svensk sig väldigt lätt. Svensk liten koloni som bara lever. Svensk liten koloni. Ja. Och det räcker med att man sätter upp en svensk flagga och blir det där svenska varumärket. Och så tror man att det är svenska normer som styr automatiskt. Och när det gäller mänskliga rättigheter och framförallt kvinnors och barns rättigheter så ligger vi efter något oerhört. Mm. Men du ska vara ambassadör nu, ja. 2016. Ja. Jag har själv varit det under året som har varit. Och då undrar jag, vad tänker du fokusera på då? Är det de här guidelinesen att komma ut med just hedersvåldsfrågor till företag? Om jag ska vara riktigt ärlig, mitt arbete per se rent operativt, det här dagliga, kommer inte förändras. Mm. Utan jag kommer fortsättningsvis att lyfta kvinnors och barns rättigheter i förhållande till svenska bolag och använda mig av de strukturerna och ramverk som finns idag som är satt av Förenta Nationerna till exempel. Sen finns det lagstiftningar i alla länder också och det här måste vi lära oss också. Vi tror oftast att bara för det är västerländskt. Ni diskuterade Köln och det var någon som sa i panelen att ja, men nu har det hänt västerländska kvinnor, därför det är en nyhet. Lite så är det ju med oss när det gäller lagstiftning och normsystem och ramverk också. Så fort det är västerländskt, då
lyfter vi det. Men vi får inte glömma bort att de här kulturerna har väldigt skarpa lagstiftningar redan. Vi får ju inte bryta dem heller. Nej, och det, det kanske vi till och med utnyttja lagstiftningen absolut som redan finns. Men det är en sån, det är en sån enorm brist på kunskap i de frågorna. Mm. Sen kommer jag göra allt i min, i, som står i min makt att lyfta Sara Mohammed som person faktiskt i de forum där jag kan. För att det finns inte en så stark kanal som hon idag. Så det, det är ju någonting som är den där extra knorren då i mitt arbete. Just det, en eldsjäl verkligen, även om hon inte kan bära tvekan hela det här. Nej. Vi får vara många som hjälper till, men absolut. Ja. Men du, Per, lycka till med ditt arbete. Tack så mycket. Tack, Malou. Vi ses sen. As I thought I would be, the forces pushing me over the edge. A thousand reflections in my mind that I want you to see. How did I let myself fall into this trap? My soul feels so empty right now, but I won't keep silent about the silence, and all my eyes see is the busy street ahead of me lately. It's all noise and I'm not hearing anything. When you lose yourself in the depths of your sorrow, free yourself from all the pain and break out of prison, fight through anything. And if you let yourself go and hold your head up, you're strong, and soon you'll find the happiness, and it will shine through your smile when you free yourself. When you're free, when you're free, when you're free. When you're free, when you're free, when free. When you're free, when you're free, when you're free. You could hold me in your arms, hypnotized by the words and the echoing repeatedly in my brain. And I could hold you in my arms.